Din mest underskattade låt? Feeling Me. Din största hit? Put 'em High. Din största spelning? Någon festival i Danmark, typ 35 000 pers. Tillsammans med All Saints. Vem hade du helst velat dött med? David Bowie. Vad är det sjukaste du varit med om i din karriär? Var ska jag börja? När jag har tagit mig från att ha, efter att ha typ somnat i en rondell på Ibiza med några kompisar efter en fest, ta mig direkt till en spelning och göra spelningen av mitt liv. Hej, det här är Therese. Jag har precis spelat in ett avsnitt av Hitfabriken med Fredrik och du kan hitta avsnittet på Spotify, Acast och iTunes.